Programmet presenteras av Radisson Blue Hotel, Tessie, La Micelle, Naff, Sommarboden i Höllviken, Max Factor, Borja, Leksands knäckebröd. Det var ju Lisa Ajax som skulle komma upp egentligen, men så blev det liksom Lisa istället. Det är väldigt nära. Ja, men jag är ungefär lika bra på att sjunga. Absolut. Du ser lite påklädd ut, Lisa. Ja, för jag är uppe tidigt i morse och det ösregnade. Och Peder skulle starta 9:00 och jag är kvar i... Är det mode, jag är kvar liksom? I det, jag har massa kläder på mig och måste gå snart och byta. Här på scenen har vi sommar. Ja, men jag sa det, vi har ju inte varit på beachen en enda dag. Så att det kändes helt nice att komma hit. Vi är till med badbyxor bakom er som man kan ha på sig. Ni kan få antingen pingvinbyxorna eller de med flamingos. Kan vi låna dem eller? Absolut, ni kan till och med göra någon liten show nu om ni vill. Vi snackade igår till lite grann angående, du är ju en OS-veteran. Du har ju, som vi räknade ut, 6 OS bakom dig, ditt 7:e på väg. Oh my god, nu ska vi inte snacka om ålder. Jag tänkte ju säga, jag måste fel väg nu. Snarare om erfarenhet. Känns det lite så här, blaha, åka på till OS, eller är du liksom peppad och nervös? Men det är faktiskt tvärtom. Det känns jättestort att få åka på ett 7:e OS. Så att jag nästan är nervös att vi inte ska komma dit. Fast det är klart vi ska. Det känns som en ära att få göra det faktiskt. Det är rätt fräckt. Alltså min dröm är verkligen att få åka på ett OS någon gång. Så som jag tycker är väldigt intressant. Hur skulle du säga att du förbereder dig inför ett OS? Men jag tror OS är något helt annat än alla andra tävlingar. För att man får så mycket, det är så mycket mer uppmärksamhet och så mycket större. Det händer mycket mer. Det finns så mycket mer runt omkring som kan avlänka en från själva tävlingsmomentet. Så det gäller ju att, knepet är nog att försöka göra det till en helt vanlig tävling här inne. Att lura sig själv till det. Att när man väl tävlar så är det ju samma bana och samma häst och samma liksom, uppgift. Mm. Och inte bli carried away och märka allt andra. Men ändå samtidigt tycker jag det är viktigt, och det brukar vi prata om, att man ska njuta av och uppleva allt andra, för det är en helt enorm upplevelse att se. Mm. Vad är ditt bästa OS-minne? Jag tror det är i Barcelona, mitt första OS, när jag gick ner i matsalen. Så hamnade jag i kön så här, och framför mig stod det 2 gymnastiktjejer som jag var så här mycket, jag är ganska kort. Jag var extremt mycket längre än dem. Bakom mig kom det 2 basketspelare och bakom det var det 2 brottare. Alltså den här enorma skillnaden på individer som utövar sport. Jag var helt chockad över det då faktiskt. Det kommer jag ihåg fortfarande idag, den där känslan när man såg sig omkring, ser alla olika människor. Det är galet i de där matsalarna, för att man ser ju också vad folk äter. Ja. Alltså så här, 10 ägg liksom. Jaha. Och så de här gymnastiktjejerna som äter ett salladsblad. Ja. Inte så bra. Du åker med Peder till OS. Ja, nu är det ju inte officiellt uttaget ännu, men med stor sannolikhet så gör jag det. Åker till Rio. Vad ska ni göra i Rio förutom OS-et? Hur ska ni liksom göra stan? Jag tror min uppgift är väldigt liksom, fokuserad på att hjälpa honom och vara där. Så att jag har lämnat familjen hemma och kommer vara på tävlingen när han ska rida och träna och så vidare. Så att den är ganska så här, inriktad på hans prestation egentligen. Men sen såklart, tror jag att det är en bra shopping och stor strand. När det inte är tävlingar. Tar du några extra dagar kvar i staden för att kunna... Nej, egentligen inte. Nej. Vi åker dit den 12:e, eller jag åker dit den 12:e och hem den 20:e. Det blir så här japansk sightseeing, snabbt effektivt. 5 bilder, 5 minuter, eller 50 bilder, 5 minuter. Så här. Tine, vilken stad som du har varit i under de här 6 OS:en har varit din favoritstad? Jag tror Sydney. Sydney var helt fantastisk upplevelse, om man inte bara tar det sportsligt utan som helhetsupplevelse. Man känner sig extremt välkommen, det var väldigt kul. I och med att det är så långt till Sydney så åkte vi så väldigt långt innan vi var där, långt innan det började, innan det blev trångt och svårt. Och då hade vi ju tid att se Australien. Ja, det var jättekul. Det är ett minne. Du är lite grann av en musiknörd, det vet inte alla, men du är det. Du är väldigt förtjust i olika typer av, låt oss säga...
lite mer liksom rockig kanske. Är det 80-tal kanske? Försöker du säga att jag inte är helt modern? Jag vet inte vart du ska väga här nu igen. Absolut inte. Nej, okay. Absolut inte. Den som rockar mest tror jag när du rider din freestyle, det är nog jag. Berätta vilken freestyle du tar med dig till Rio. Jag har ju en sprillans ny och det är ju jättekul. Jag red debuten i Rotterdam till Good Vibrations. Och du ser. Du passade ser. Klockrent så det var jättekul. Jag kan säga att jag såg YouTube-klippet och jag textade till det efteråt. Ja. För jag började gråta när jag såg det, så bra det var. Det var, ja, det var helt fantastiskt. Jättekul. Helt fantastiskt. Så det kan ni gå in och kolla på YouTube. Det var wow. Det blir så häftigt att se det live. Det ska bli helt enormt. Lisa, man kanske inte ska snacka om det här, men låt oss göra det ändå. Det är ju så här, alltså, du har ju också många OS-minnen. Du har varit på massor med olika platser. Vilket är ditt bästa och värsta OS-minne? Ja, det är nästan, jag var ju också i Sydney med Tinne, då var jag lite så här, ja, man har alltid ett första mästerskap tror jag, man vill göra saker annorlunda. Jag älskade Sydney, jag tyckte det var helt fantastiskt, men jag tror ändå att både mitt värsta och mitt bästa minne kommer från London för 4 år sedan. Då jag kraschade första rundan, som det var absolut mitt värsta. Man kan göra det då. Och det bästa var ju dagen efter, där jag egentligen inte trodde att det var möjligt att komma upp i sadeln, för jag gick på kryckor. Och helt fantastiskt team runt omkring som bara liksom, vi provar tills det inte går. Och jag tror det är en stark upplevelse från alla oss som var där. Det var helt otroligt. Ja, det var sådär. Och jag tror att det har man hört efteråt, att det har hjälpt liksom andra sådär som... just här, men vi kör tills det inte går, vi provar tills det inte går, jag ett steg i taget, och till slut så gick det faktiskt att jag kunde rida runt banan med 4 fel och mitt resultat behövdes. Så det var det bästa då, så det var liksom i samma grupp. Wow. Du är ju väldigt bra på att dela med dig av olika minnen, och du har ju otroligt mycket liksom lite mer hemliga minnen som man kanske inte alltid vill dela med sig av. Men vi har spelat in dig, Lisa, när du har delat med dig av något minne, och vi ska kolla på det här när vi satt i cabben tillsammans. Ja. Gör du misstag? Nej, men alltså mitt största minne, alltså jag har ju gjort det mesta här, fast det var både bra och dåliga saker. Det året som jag vann hoppderbyt, ja, då hade liksom, på den tiden säger jag, det var ju, jag menar alltså 15 år sedan. Ja, men då skulle vi som landslag också göra massa liksom så här shower och sånt. Skulle vi göra, jag och Malin sjöng ju Mamma Mia. Först skulle man liksom träna på det där och så, helt enkelt. Vi skulle göra en stor show, man har ju sålt det här, om det var badhytten eller var vi var någonstans. Det var Peder och Jens, de hade inte riktigt kommit på vad de skulle göra. Men då tror jag att vi kom på, ja men ja, ni kan göra Svansjön. Så de hade så här balettklänningar på sig. Och det var din idé då eller? Kommer inte ihåg, jag kan tänka mig att det var lite så. Det fick jag motstånd. Ja, men det är sant. Oh, hej! Ja, okej, okay. Är ni med? Bra. Nu kör vi. Med Falsterbo egentligen och kärlek. Alltså vad är det egentligen? Det är väl myggen här. Du är väl härligt. Fast den värsta delen kom inte med. Jag vet. Vad var den värsta delen då? Kan du berätta? Alltså jag kommer att skratta. Ja, eftersom det är ju nästan inga här så kan jag väl berätta för oss då. Nej, men det var just när de skulle göra Svansjön. Och då tyckte jag att jag var lite rolig, så jag öppnade Peders strumpbyxor och så stoppade jag ner en baguette i byxorna. Det blev så här första sida på Kvällsposten sen, tror jag. Jättekul. Han var glad eller? Ja, det var kul då. Det var kanske inte kul då. Det gjordes bara en gång. Ja, nu är det så länge sedan så att det är preskriberat. Peder köper aldrig hem baguetter mera hem till er. Nej. Aldrig. Hörrni, hur ser en dag ut här på Falsterbo idag? Det är ju liksom derbydag för dig, Lisen. Du har ridit derbyt. Det är special- och freestyle-dag för dressyren, Tinne. Vi börjar med dig, Tinne. Ja, vi är ju precis mitt uppe i Nations Cup. De 2 första svenskarna har ridit special. Och ligger blev etta och trea. Då Rose och Jenny. Rosie Mathisen och Jenny Larsson. De red jättebra.
Så Sverige ligger oerhört bra till i lagtävlan. Och så är det Kyren kvar och Patrik ska rida där. Det känns ju som en tryggt ankare att ha kvar. Mm. Så att det fortsätter nu snart. Så vi är mitt i Nations Cup. Spännande. Tror du på svenska chanser för seger? Det gör jag. Vågar jag säga. Härligt, härligt. Och du Lisen, du är ju lite derbyveteran. Vad innebär derbyt här på Falsterbo idag? Just idag är det lite speciella omständigheter eftersom det är lite halt på banan. Men det är ändå bra för det är inte så mycket svängar. Man rider ganska rakt fram hela tiden. Det som är i derbyt är ju speciellt. Man rider ju ut, man hoppar ut från banan och så rider man bakom här upp på banken. Och det är ganska spektakulärt. Jag kan tipsa publiken om att det är ganska kul att gå ner och titta när hästarna ska ner för banken där. Det är någonting som man måste träna på. Så att för vår del så Peder har ingen häst riktigt nu som gör derby. Men det är väldigt adrenalin att göra ridare. För det, man har lite så här... Man kan, går det fel så kan det gå väldigt fel. Så att, det är lite så här halvläskigt. Men vad skulle du säga är svårast då med att rida derby? Det svåraste är ju att... eller själva, om man pratar om hindren så är det ju nedför banken och så är det två korta galoppsprång. Där gäller det ju att verkligen att hästarna hoppar ut från banken lite lagom långt så att man får plats med de två galoppsprångarna. Sen är det två räcken som är på slutet som, där man verkligen också måste komma in kort när hästarna börjar bli lite trötta för mjölksyra. Två korta galoppsprång emellan och lite högre. Det är svårt. Och sen är det ju att det är en, ja, man är ju på banan mycket, mycket längre. Det är ju 23 eller 24 hinder som man ska över. Så det kräver ju en kondition. Mm. Man värmer upp lite annorlunda. Man värmer ju upp genom att egentligen bara galoppera ganska mycket. Så man kommer in i andra, hästen kommer in i andra andningen. Och man hoppar inte så mycket. Som andra ord, om publiken vill ha spänning ska de gå antingen till dressyrarenan för freestylen eller till hopparenan för derbyt. Programmet presenteras av Radisson Blue Hotel, Tessie, La Micelle, NAF, Sommarboden i Höllviken, Max Factor, Borja, Leksands knäckebröd.